Ich bin
1990-talet är Ingeborg Bronsart von Schellendorf en hyllad kompositör på den tyska musikscenen. Och hon har två framgångsrika operor bakom sig. Det underhållande sångspelet Jerry und Bertli och hjältedramat Jarne. När hon än en gång ska komponera en opera så väljer hon återigen ett ämne som ligger långt ifrån de tidigare. Die Sühne, försoningen, har premiär i april 1909 i Dessau. Och den bygger på en pjäs av Theodor Körner med samma namn. Det är ett sorgligt och ruskigt triangeldrama där Klärchen är gift med Wilhelm men älskar hans bror Konrad. När det kommer bud om att Wilhelm har dött i kriget så gifter sig Klärchen och Konrad. Och det här partiet som vi fick lyssna till är just från den stunden. Äntligen ska deras liv tillsammans få börja. Men dödsbeskedet var falskt och Wilhelm kommer hem igen. Ja. Klärchen känner sig moraliskt tvungen att gå tillbaka till honom. Ett beslut som får henne att svimma. Wilhelm sveper henne i sin rock och lägger henne på sängen. När Konrad kommer tillbaka för att göra upp med sin bror tror han att det är Wilhelm som ligger där. Och för sent inser han vem han har stuckit kniven i. Ja, Bronsart föds i Sankt Petersburg av finlandssvenska föräldrar och hennes modersmål är svenska, men hon lever och verkar hela livet i Tyskland. Till hennes 70-årsdag så ska det finnas planer på att den här operan, Die Sühne, ska uppföras på Stockholmsoperan, men det realiseras aldrig. På Stockholmsoperan, ja. Där spelas musikdramatik av kvinnlig komponist första gången 1889. Och det är Helena Munktells enaktare i Firenze. Uppsättningen spelas vid 13 tillfällen fram till 1892 och ges också vid en tillställning i Paris. Sedan läggs den på en hylla och tas inte därifrån på över ett sekel. 2017, då uppförs den på Berwaldhallen, Konzertant. Formen är en operakomik eller operett med talad dialog mellan musiknumren som spänner mellan romantiska duetter och dramats klimax som vi ska höra här alldeles strax, nämligen en duell. En duell. I Firenze utspelar sig i 1400-talets Florens där en hertiginna har utlyst en porträtttävling. Till tävlingsbidrag har konstnären Stefano
målat Gemma som han träffat på karnevalen och de två har blivit kära. När vi kommer in i dramat så är det Stefanos hyresvärd, Bembo, som kommer för att försöka få betalt för hyran. Något som visar sig lättare sagt än gjort då Stefano inte har några pengar. När Bembo kommer tillbaka lite senare är det tillsammans med Stefanos rival i tävling och kärlek, konstnären Bardi. Han föreslår att Bembo ska ta tavlan som betalning för hyran. Librettot av Daniel Fallström inleds med en beskrivning av Stefanos ateljé. Ett rymligt ateljérum med välvt tak. I fonden genombruten ingång från en skuggig terrass med utsikt över den nedanför liggande Firenze. Vänstra sidoväggen upptages av ett högt och brett ateljéfönster, tudelat av en smal pelare i gotik. Ställt snett framför detta ett staffli med dukens avigsida vänd mot åskådare. Uppe i fonden till höger en mindre dörr. Den högra sidoväggen är betäckt av teckningar och fresker, vapen och gamla konstsaker. Här och där en torso, några högkarmade ekstolar på lämpliga ställen i rummet, artistiska stoffer och tyger. Varsågoda! Signor, signor, ett ord om jag får be. Det måste ske, hör ni, det måste ske. Jag bråttom har så vi kan se försvunna ljus. Här ni bott och här ni gött er, min värderade artist. Jag har klätt er, jag har fött er, till ett oförsamt och vist. Herre, när ska ni betala? Sätt mig inte på det hala. Herre, när ska ni betala? Inga pengar nu jag har. Ni får vänta, lille far. Vänta, jag har väntat nog. Fram med pengar nu på stunden. Fan mot raden snikne munnen.
fått och tavlan den står där. Och den jag lägger krona blott och skulden kvittar där. Men ni har ingen rätt här till min tavla jag ej släppa vill. En sådan mark bör vara på, han ensam är och vi är två. En heder att försöka på, fast jag är ensam, ni är två. En heder att försöka på. Jag ber nu och bättre man att låta mig fundera på. Det provet där blir talan, det provet där blir talan. Jag har sagt nej för fan. Det är, signor, min rättighet att haga pant, som ni väl vet. Det är tyvärr släppt i det. Det är, signor, min rättighet att haga pant, som ni väl vet. Kredit! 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 Vad befalls? Vad befalls? Ingen alls! Ingen alls! Jag stävja skall i kräcka sätt. Det där åt Bembo genast liv. Nej, nej tusen gånger för mitt liv. Ja, för mitt liv. Om du ditt nöt tar munnen full, så återvänd till stoff och mull. Till stoft och kull. Han ska leva om jag dör. Ska leva om jag dör. Då du ska glöm i livet vara. Jag glöm i mitt rör. Han får på huden ingen fara. Han rysar för en sådan värld. Det är aldrig skit som du gör en tidare. Oh!
Ja, i Munktells 1400-tals Florens så kommer grevinnan in och avbryter den här konstnärsduellen när hon ska inspektera porträttet och bedöma det. Men vi fick istället höra en sång ur Maria Theresia Ahlefelts operaballett Telemaque på Kalypsos ö. Sången här beskriver nymfen Kalypsos ö, dit Odysseus son Telemakos kommer när han har rest iväg efter sin far. Och på den här ön så utspelar sig ett svartsjukedrama i dans och sång som får sin premiär 1792 på det Kongliga teater i Köpenhamn. Och sen finns den kvar på repertoaren där i 20 år framåt. Från antik svartsjuka ska vi till den ukrainska steppen och ett drama som involverar, ja visst, kärlek och svartsjuka, men även storpolitik och en svensk kung. Här hamnar Mazeppa efter en förbjuden kärleksaffär vid det polska hovet. För sitt övertramp bestraffas han grymt. Han binds vid naken vid en häst som jagas ut i vildmarken. I Marie Clémence de Grandvals opera med premiär 1882 i Bordeaux möter vi Mazeppa medvetslös på steppen bredvid hästen som har skenat sig till döds. Där finner också den unga Matrena honom, räddar hans liv och förälskar sig. Hennes far, kosackledaren Kotjubej, ser Mazeppa som sänd från Gud för att leda kriget mot Polen och befria kosackerna. Men Mazeppa förråder dem och slår sig istället ihop med Sveriges kung för att strida mot den ryske tsaren. Figuren Mazeppa är baserad på den verklige Ivan Mazepa som bland annat var involverad i slaget vid Poltava tillsammans med Karl den XII. Historien eller legenden om Mazeppa blev ett enormt populärt ämne i det sena 1800-talets Europa i litteratur, målning och musik. I Granvalls tolkning så är rollen Mazeppa en yngre och hetare Mazeppa än den gamling vi möter i till exempel Tchaikovskis opera. Det dramatiska förloppet gestaltas av 5 solister, orkester med orgelstämma för en ödesmättad begravningsmarsch, danser och körpartier som alltid verkar ha ett extra forte i rockärmen. Scenen vi ska höra utspelar sig en stjärnklar natt i Kotjubejs trädgård. Där väntar Mazeppa på sin älskade Matrena och när hon kommer frågar han henne om hon vill ge sig av med honom. Till trädgården kommer också Iskra som är olyckligt förälskad i Matrena och hela tiden har varit misstänksam mot Mazeppa. Och Kotjubej som nu förstått att han har blivit bedragen av sin hjälte. Quelle paisible nuit
Trena, nu vivrò ensemble quelques jours.
sit pas. Et Titus Arcomans, nous avons fait la guerre. Ciel, escarade! Porche bey. Dis-lui que Mazepin, qui vint pour nous offrir son aide, avisa de la foi la même, et notre pas pour nous livrer au roi de Suède. Il m'a... Leif Aruns
Solén. Anna-Stina Malm. Damkapellet med vänner, andra akten under ledning av Anna Kristensson. Genom tid och rum har historien burit oss på sina vingar. Nu stiger månen över parken och nu slutar vår konsert. Dimmorna lägger sig i gräset och snart kommer skuggor och drömmar att dansa under natthimlen. I Pauline Garcia Viardots försvunna och återfunna opera Le Dernier Sorcier samlas älvorna som en gång bodde i skogen. De vaggas av syrsor och sjunger om älvor som envist surrar i trollkarens öra. Han som drivit bort dem från sina hem. Men trollkaren är gammal och hans makt försvagad. Tiden är inne att med kärlek, magi och förenade krafter ställa orättvisor till rätta. Silver, oh, my God, I'm sure I'm dead. These are not the same.